Då ska jag ge lösningsförslag ifrån boken Matematik 5000 och kursen är matte 2b. Första uppgiften 33,28. Och här behöver du kunna mittpunktformen. Vi ska räkna ut mitten på en linje. Och då har vi x-värdet på mittpunkten. Det där lilla m-et står för att det är mittpunkten på x-värdet nu. Och där räknar man ut genom att ta x1 plus x2 delat på 2. Och sen har vi y-värdet på mittpunkten. Vi måste ju ha en x och en y. Det är samma sak där. Då blir det y1 plus y2 delat på 2. Det är det mittpunktsformen säger. Och den måste vi använda oss av nu. Nu ska vi bara få in lite värde här. Då har vi på 28. Jag gör a här. Så gör du de andra själv sen. Bestäm koordinaterna för mittpunkterna på de sträckor som har ändpunkterna 2, 3 och 7, 5. 15, förlåt. 7, 15. Ja, 2, 3. 2 där. 1, 2, 3. Där uppe har vi den. Och 7, 15 har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Och sen 15, ja, det är uppåt här. Det är långt upp. Det är bra att rita ändå. Rita ett koordinatsystem. Y, X där. Och sen bara drar du streck. Så bara så du ser lite framför dig. Vad är det du ska göra? Ja, vad är mitten på den här linjen någonstans? Alltså det här. Vad är det för... Här ungefär kan man tänka sig. Vad är det för X-värde där? Och vad är det för Y-värde på den? Och det är det vi kan räkna ut med hjälp av den här. X-värdet med hjälp av denna. Och Y-värdet med hjälp av den. Vi ska alltså få den punkten. Vad den heter. På de här linjerna. Och då använder vi först använder vi den här mittpunktsformen. Då använder vi x-värdet på mittpunkten. Får vi genom att ta x1. Här har vi x1, y1. Det är vår första punkt. Det här är vår x2 och det är vår y2. Den här tvåan kommer från att det är punkt 2. Och det är den punkten där uppe. Det här ettan på de här kommer ifrån att det är vår första punkt här nere. Och då har vi 2 på x1 plus x2 som är 7 delat på 2. Och det är ju 9 delat på 2 som är 4,5. Sen har vi vårt y-värde. Då har vi ju 3 plus 15 delat på 2. Och det är ju 18 delat på 2 som är 9. Ja, här får vi våra punkter. På x var det 4,5. Och på y var det 9. Nu undrar du varför jag gjorde ett sånt tecken. Det var för att den här, det blev ju ett decimaltal på x-punkten. X-värdet. Så det var därför. Så gör man. Nu kan du göra b, c och d själv. Så går jag vidare till 33,29. Om du skulle få problem med den. En triangel har hörnen. Minus 2, minus 6. 4 och 2. Och 8, 0. Bestäm koordinaterna för mittpunkterna på triangelns sidor. Ja, rita in. Tips, rita in den först. Så hjärnan börjar hjärnan att jobba. Minus 2, minus 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Där nere. Minus 2, minus 6. Det ska ju bli en triangel det här. 2, 4. 1, 2. 1, 2, 3, 4. 2, 4. Och så har vi 8, 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 0. Där ute. Så här ser vi vår triangel ut då. På ett ungefär sådär. Man bara rita upp den. Och nu vill vi veta mittpunkterna på triangelns sida. Alltså den punkten. På ett ungefär ritar jag in dem här nu för att bara se vad det är jag ska göra. Där och där. Och då använder jag mittpunktsformen, alltså den här formen här. Mittpunktsformen för att kunna räkna ut mittkoordinaterna. Och då tar jag först denna sträckan här. Och då är det här min punkt 1, det vill säga x1, y1. Här är min andra punkt. Punkt 2 har jag här nere. Minus 2, minus 6. X1, Y1. Och då räknar jag ut först X-värdet. Och det blir ju 8. Plus.
Men då har jag ett minus där med. Plus minus 2 delat på 2. Och det är 6 delat på 2. Plus och minus bredvid varandra blir ju minus. Och då har vi 3. Och sen så har jag mitt y-värde. Och vi sa att det här var första punkten. Då har jag 0 minus 6 delat på 2. Och minus 6 delat på 2 är ju lika med minus 3. Så då har jag koordinaterna 3 minus 3. Nu ska vi se om jag ritar rätt. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ja, nästan där i den punkten. Nästa sträcka tar jag. Får jag göra på samma sätt som jag gjorde innan. Och då kallar jag det här min första punkt. Och min andra punkt är där. Och då får jag mittpunkten på x här. Det är minus 2 plus 2. Delat på minus 6 plus 4. Och det här minus 2 plus 2 det är 0. Så här får jag en nolla. Och på y-värdet får jag minus 6 plus 2. Delat på 2. Och det är minus 6 plus 4 det är ju minus 2. Så minus 2 delat på 2 som är minus 1. Det vill säga 0 minus 1 är den. Ska vi se vad vi har. Nollan har vi där och minus 1 är där den punkten är på mitten på den här sträckan. Så jag hade lite fel där också. Så därför är det så bra att räkna också. Så tar vi den sista sträckan här. Då är det denna sträckan vi ska räkna ut. Och då har vi vår första punkt där och vår andra punkt där. X1 alltså då först. X1 plus X2. Så 2 plus 8 delat på 2. Det är 10 delat på 2 som blir 5. Sen har vi vårt y. 4 plus 0 delat på 2. Och det är ju 4 delat på 2 som blir 2. Och här har vi vår punkt. X först, 5 och y sen, 2. Ska vi se. 1, 2, 3, 4, 5 och 1, 2. Ja, där hittade jag rätt i alla fall. Så räknar man ut mitten på sträcka. Hoppas vi har haft hjälp av detta.